Svensk industri idag är redan bland de mest konkurrenskraftiga i världen. Utvecklingen drivs framåt av ny teknik och ett cirkulärt tänk som gör att produktionen blir mer effektiv, hållbar och lönsam. Och SKF använder sin kunskap runt den roterande axeln för att hjälpa sina kunder bli ännu bättre, till och med bäst. Och här inne på Solution Factory ska vi få en inblick i det dagliga arbetet mot just det målet. Häng med! Hej David! Hej Stephanie! Välkommen! Tack! Kul att vara här. Vart är vi någonstans? Jo, nu har vi hamnat på vår applikationsavdelning. Så här sitter våra applikationsingenjörer som tillsammans har 435 års erfarenhet kring lagringar och den roterande axeln. Och vad jag har förstått är de verkligen till stor hjälp när det gäller att ta fram och designa nya produkter men också uppgradering av existerande. Det här jobbar vi i nära samarbete då med våra kunder och användare. Men också med maskintillverkare som kanske vill uppgradera sin maskin eller att man håller på att ta fram en helt ny maskin. Att välja rätt lagertyp, lösningar, vilket smörjmedel man ska ha. Men man jobbar också med att hitta lösning på problem som de kan ha i sin utrustning. Allt för att göra kunden trygg, eller hur? Precis. Så här har vi Björn. Hej Björn. Hej, välkomna. Tack. Ni ser Repcentret, men vad står det för? Det här är vår samlingsplats för de kontrakt som vi har där vi övervakar kundernas maskiner med våra övervakningssystem. Våra kontraktsteam samlas då för att göra en gemensam bedömning utifrån maskinstatus och ge kunderna rekommenderade åtgärder. Och vad är det för typ av åtgärder? Det kan vara åtgärder som framförallt då är kopplade till att kunna byta i tid, det vill säga att vi undviker de oplanerade stoppen. Men sen gör vi också förbättringsaktiviteter tillsammans med kunden. Det är säkert många andra som gör det ni gör, övervaken, men vad är det som gör det unikt? Skillnaden som vi gör och det som gör oss unikt är att vår samlade kompetens kring de roterade axlarna och hur vi använder det tillsammans med kunderna för både att finna problemen, lösa problemen och sen åtgärda dem tillsammans med kunderna. Och vad händer sen när ni lämnar över de här åtgärder till kund? Ja, då vill vi ju helst gärna vara med och åtgärda problemet för att kunna kvalitetssäkra dem. Och då har vi våra fältservicetekniker som är en del av våra kontraktsteam. Och det är safety first, så vi ska ha skyddsskor på. Absolut, skyddsskor på. Yes. Och det blir mycket större här inne än vad jag hade förväntat mig. Ja, men det är en stor verkstad. Vi har massa möjligheter här till att bland annat göra specialanpassningar. Så RIP-centret får en avvikelse, sen skickas den vidare hit till fältservice. Då får en av våra serviceingenjörer åka ut för att inspektera där. Kunden är ju naturligtvis expert på sin maskin, men när det kommer då ner till lagringarna Så är det vi som är bäst på det. Och därför så är det ju en trygghet i dem att vi kommer ut också och gör en inspektion och verifiera det vi har sett i våra mätningar. Men också kanske kunna avgöra om kunden kan köra vidare för att ha tid på sig att göra ett planerat utbyte av den här lagringen. Samtidigt nu då när Morris är ute så kan han ta med sig prover på smörjmedel som vi kan analysera i förhand också för att kunna fastställa möjlig felorsak och så vidare. Och vad är en vanlig orsak till att ett lager havererar? Jo, men ofta så hittar man kontamineringar utav andra ämnen. Det kan vara vatten eller smuts eller andra saker som har hamnat som partiklar i det här smörjmedlet. Och det kan till exempel vara metallpartiklar från något annat än lagret. Till exempel från ett drev i en växellåda som hamnar i smörjmedlet. Som då också gör att orsakar till att ett lager havererar. Och vilka konsekvenser finns det om man har dåligt eller fel smörjmedel? Ja, men det kan ju ha allvarliga konsekvenser på livslängden på lagret bland annat. Genom att lagret havererar i förtid.
Här på Lageranalys har jag förstått att de tar hit och undersöker orsaken till haveri. Ja, precis. För när ett lager har havererat så kan man ofta genom att analysera ytorna på det här lagret fastställa orsaker, möjliga orsaker till varför det har havererat. Men det kan också vara så här att vi tillsammans med en maskintillverkare vill verifiera att det lagerslaget, den lagertypen och smörjmedel, tätningar som vi har valt fungerar i verkligheten. Det här är ett stort lagerhus, David. Hur stort är det? Ja, det är nästan 1700 mm i diameter. Och vad används det till? Det här är från en av våra gruvkunder som har det i sin malmkross. Där man krossar malmen helt enkelt. Och hur har det hamnat här? Jo, vi har det här nu för att göra en rekonditionering på detta. Bara genom att rekonditionera det här så sparar vi 19,3 ton CO2. Och när du säger rekonditionera, vad menar du med det konkret? Vad gör ni? Vi kan återanvända saker som inte är helt förbrukade. Bland annat då genom att vi inspekterar det, vi tvättar rent det. Vi kanske behöver slipa om en del saker, byta ut vissa komponenter för att få det i princip i funktion som nytt igen. Vi kan ju idag rekonditionera stora lagerhus och lagringar och tätningar, men också medelstora och mindre lagringar. Och en annan viktig del, David, i ert erbjudande är att höja kompetensen hos kunderna, eller hur? Att utbilda dem. Ja, precis. Så att här kommer vi nu in i en av våra utbildningslokaler. Och varför är den här delen så viktig? Jo, men här har man alltså chansen att öva sina praktiska färdigheter för att kunna utföra ett korrekt demontage, men också ett montage. För det visar sig att många lager som havererade förtid är på grund av att ett felaktigt montage. Och är det så att man inte har möjlighet att komma hit så kan vi komma ut till kunden och göra utbildningar på plats hos dem också. David, efter allt jag har sett och hört idag, det känns verkligen som ni är mer en partner till era kunder. Ni jobbar långsiktigt med dem. Ja, det stämmer. Vårt uppdrag är att höja svensk industris konkurrenskraft. Och det vill vi göra genom maskinoptimeringar, öka driftsäkerhet hos våra kunder för att deras maskiner ska gå så länge som möjligt. Och ett sätt skulle också kunna vara att ha ett prestationsbaserat avtal tillsammans med oss. Där man då egentligen får abonnera på all den kunskapen vi innesitter tillsammans med våra kunder.